Tjenare! Idag är vi ute i skogen och går lite. Idag ska vi gå lite bitar på den här tremilaleden som finns i Borås. En ganska ny led. Tremilaleden. Tremilaleden som Abbe kallar den. Här har vi Abbe och så har vi ju Johan med oss idag också. Så idag har vi full styrka på träningen. Och idag blir det en liten övernattning. Vi kommer att laga oss en liten entrecôte. Låter detta spännande? Häng med! Vad är det? Det där är en telestation. Ja. 5G. Så där, då har vi klarat av vår första regnskur för promenaden. Nu har vi dessutom kommit fram här till knallestenen här nere. Det är jättevackert. Här har jag nog suttit och fikat i något avsnitt någon gång. Här kommer Abbe, han går under 27. Fattar man hur smått det var? Ja, det tror jag. Jag filmar er också då, så ser de hur stora ni är. Mycket små konstverk. Ja. Folk som har gjort små skulpturer. Så där, då har vi klämt våra första 5 kilometer. Här hittar vi ett litet fint fikaställe här. Tror vi är så att vi ska över till golfbanan här alldeles strax här. Vi har inte gått riktigt hela leden, det är därför det bara är 5 kilometer. Vi har fixat och trixat lite, för vi kan ju de här skogarna, va? Så att vi hinner inte fram innan mörkret annars. Men här ska vi ta en liten kaffe i alla fall. Det blir bra. Kommer de andra trötta här med. Eget. Här kommer han ju. Här har vi Borås golfklubb. Ta det lugnt där, Abbe. Johan, du kan hjälpa han där. Ja, kommer ut. Jo då, han kommer över. Han kommer över. Fixar du? Så ja. Vad läskigt när den rörde sig, den stocken med. Så där, nu har vi gått ungefär en mil här. Det har varit, när vi gick över golfbanan, det där var inte så roligt. Det var mycket asfalt och sådär. Men sen efter det så kom vi in i
ett fint parti här i skogen. Det var väldigt fint och mysigt här. Om ni ser här framåt här. Johan går där. Och här bakom går ju Abbe. Eller jämte. Ja, nu närmar vi oss Björkehov här. Och sen ska vi gå en 3 kilometer till ungefär på Björkehov. På en led där. Så kommer vi till våran lägerplats. Och hoppas att solen hinner vara uppe. Så vi inte behöver gå i mörkret. Vi får se. Vi återkommer. Där nere är det kladdigt. Jag går här istället. Ja, Abbe, nu har du gått 12 kilometer idag. 12. Känns det bra? Ja. Du är fortfarande vid god vigör. Alltid. Ja, det är bra. Nu har vi snart lägerplats. Alldeles strax. Mm. Vi ska bara upp för den backen. Och kanske en bit till. Simmar två änder där också. Så, då har vi kommit fram till vindskyddet här där jag brukar sitta och laga mat. Men här är det ju inte så lätt att kampa för det är så mjukt i marken. Så vi ska gå upp 50 meter däråt eller 100 meter. Så tältar vi där uppe så går vi ner hit och lagar mat. Tror jag, fanns det ved? Ja. Här uppe måste det gå bra att sätta upp tälten, Johan. Det ser jävligt nice ut. Ja. Så, då har vi slått läger. Det blev mörkt medan vi satte upp lägret. Det är ändå gött då. Då kommer vi ut och kampa. Ska vi gå tillbaka ner till vindskyddet och laga lite mat? Syns vi där nere sen? Bra? Mm. Elden på G. Johan på stretch. Och den där lampan. Och Abbe bländas. Ja. Ja, det är rofyllt här ute. Nu ska vi krydda våra veffar. Det är lite olika storlekar på dem. ICA Maxi levererar lite som de vill själva. Lägger på lite salt. Stor biff, mycket salt. Så, och så tar vi lite peppar. Vanlig svartpeppar. Det här blir gött. Så vänder vi dem. Så tar vi på brallorna, så saltar vi igen. Lite peppar. Så. Det är ju kalasbra. Och någonting att steka i behöver vi inte heller. Olja eller något sånt. Utan här har vi dashitsen. Lite färdigt vitlökssmör. Det här blir fantastiskt. En slurk vatten på det. Så, nu kan du dricka.
En cigarr vid elden. Mitt. Ja, kött. Kött. Ja, det här blir perfekt. Det blir så flottig när man håller på med smör bara. Då får vi ta en bit till där. Så får det dra till sig några minuter där. Sen är det matdags. God. Försökte svälja en för stor bit. Jävla öppen. Öppen. Ja. Jag ska tända lampan här så. Så där, då har vi kommit in i tälten. Ska vi göra lite kväll och bädda ner oss i våra sovsäckar och ja, vad var klockan? Det var 29, så det börjar bli dags att göra sig i ordning. Det blir jättebra. Då syns vi imorgon. Hej till hej på en stund då. God natt med er. Har du sovit gött? Ja. Så, då är vi färdiga för avmarsch. Vi har packat. Kolla, vi lämnar inget skräp. Vi lämnar ingenting efter oss. Eller lite tryckt gräs där vi har legat. Så ska det se ut när man lämnar en arbetsplats, höll jag på att säga. Men en campingplats. Tummen upp på det. Här har jag ett litet knep hur man kan ta på sig en ryggsäck om den är lite tung. Tar man upp den så, sätter den på knät. Då stoppar man in axeln. Annars är det lätt hänt att man kan rycka loss de här axel... Vad heter det? Axelrämmarna. Ja, nog om det. Ja, men det är för det, ja, svänger. Men den har ju inte delat sig. Nej, det svänger. Så, då fick vi vända och gå tillbaka. Vi hade gått några hundra meter här och insåg att fan, det är bara orangea prickar på stolparna. Men så vi får gå tillbaka över den här fina bron här som vi gick alldeles nyss. Ja, så kan det vara. Men där uppe går den. Vi skulle svängt av innan bron. Ja, det gäller att man har ögonen med sig. Jag tittade bara framåt. Där är en stolpe och så fortsätter jag. Men det var ju fel stolpe. Ärligt, är vi färgblinda? Jag ska visa er här uppe. Och att jag kunde missa den, det skäms jag över. Det är klart och tydligt markerat här att vi skulle svänga här. Den. Den är svår att missa faktiskt. Ja, men titta här. Ja. Det ser ju inte stigen. Den stigen är inte speciellt trampad, så det är därför. Nej. Vi får skylla på att folk inte har gått här. Det är folks fel, inte ja. Vårat. Eller? Mm. Och där, då har vi kommit fram till Holgers stugmaterial i Kråkered. Ska vi gå under en tunnel här och så ska vi över till Älmås där upp till Svartkärn och där blir det lunch idag.
Och nu är vi inne i turens tredje rejäla regnskur. Den här gången har vi till och med fått sätta på oss våra regnbyxor, så mycket regnare. Ja, vi ses om en stund. Där, då var vi framme i Svartjärn. Äntligen. Det var vår lilla stuga. Så, då är vi framme här i den lilla stugan här i Svartjärn. Invigger vi julklappen jag fick av barnen här i en Citrus Summit-kastrull här, en hopfällbar. Den blir lite bättre när vi är några stycken, vi är ju tre. Då blir en sån här enlitare lite för liten. Den är 1,4 så det är lite bättre. För idag blir det potatismos och så blir det såna chili chips eller salami chips. Ja, salami chili chips. Tar man bara lite mos, delar vi upp det och sen tar man varsin sån påse, det är 80 gram, det får man inte rätt mängd kött. Och så vispar man ihop det och så har man en dunderrätt. Är du över? Du har ätit det förut? Ja, på Hejakten inte något för det. Det är en film ni kan titta på. Länk finns där. Så har man kaffe på det. Och sen efter det blir det kaffe. Och nu kom solen här med. Ja, det här är en fin liten stuga. Det går inte att ta ifrån. Ibland när jag har gått hit så har jag faktiskt tänt en eld i eldstaden där bakom. Jag vet inte om den syns. Jo, den måste synas där. Ja. Många gånger har jag ju tänt en eld där ute. Ja. Ja, det är en fin plats. Här har jag varit i hela mitt liv, ända sedan jag var liten till nu. Och vad är jag? 54. Jag kanske var 8 år när jag var här första gången. Vad blir det här? 40 års ljuset. Ja, för 6. Ja, för 46 år sedan var jag här första gången. Det är rätt coolt. Men då fanns inte den här stugan, då var det ett vindskydd istället. Ett klassiskt vindskydd byggt i stockar. Ja, det var tidigare. Nu ska vi vänta på vattenkok här bara. Då blir det bra. Oj, shit, vad mycket korv. Ja, det är inte mycket korv. Så där, då har vi lagt i korven i moset här. Så. Och sen smakar man på detta nu, för nu har ju oljorna från korven här satt sig i moset. Ska vi ta ett smakprov här? Ja, det är en enkel, snabb lunch man kan ha med sig. Billig också. Väldigt billig. Helst hade man ju tyckt att den skulle vara gratis, för gratis är gott. Vad smakar det, Johan? Bra eller? Det var helt schysst. Ja. Nu kör vi Abbets smak med. Varmt. Och så kan man ju variera lite. Hur man vill att det ska smaka liksom. Det finns ju de som bara har vitlök. Det finns ju chili som i det här fallet. Och det finns alla möjliga olika smaker på de här korvarna. Ett litet mattips. Käkar vi så hörs vi sen. Höger eller? Det är höger. Så där, då har vi ätit färdigt. Och det var väldigt gött. Vi har packat ihop våra grejer. Vi kollade så vi inte hade något skräp kvar. Så vi fortsatt vandringen här nu. Ja. Har jag sagt det, men fan vad det är härligt att vara ute så här. Det är så jäkla gött. Och framförallt här när man är på såna här fina skogsstigar. Det är toppen. Man kan säga den här vandringen är ju en hel del grusväg, men också väldigt mycket fina skogsstigar. Så att det
Det är varierande terräng kan man säga. Ja. Nu fortsätter vi. Så där. Då börjar den här turen närma sig sitt slut. Vi har typ en halv kilometer kvar här. Det har varit bra. Vi har ju inte gått hela 3 mil leden, vi har ju gått delar av den bara. Så vi har väl kanske gått 2,3. Ja, ungefär 2,3 som Abbe säger här bakom. Ni ser han där. Det har varit bra. Väldigt fint. Och vi har inte blivit så blöta utav regnet. Vi har klarat oss bättre än förväntningarna. Enligt SMHs prognos skulle det vara mycket blötare än vad det var. Så. Därför får vi vara nöjda. Alltså vi säger hej och tack för den här gången. Så syns vi i ett annat avsnitt. Ha det bra så länge. Hej hej!